Vi ska titta på en trigonometrisk ekvation. Så låt oss titta på följande ekvation. Så vi vill lösa sinus 2x plus cosinus 2x är lika med 1 genom roten av 2. Så vi har den här ekvationen. Och nu skulle man kunna tänka sig flera olika sätt att ta sig fram här. Ett sätt här är ju att vi har ju sinus 2x och cosinus 2x. Så vi skulle kunna prova med formlerna för dubbla vinkeln och skriva om. Så det är ett alternativ. Problemet är att vi får ju, om vi använder den formen så får vi 2 sin x cos x här. Så vi får blandat sin och cos. Och hur jag än gör här, vilken variant jag än använder av den, så kommer jag ändå få blandat sinus och cosinus. Så det kanske går, men det verkar relativt svårt i alla fall. Men det jag har här, det är ju istället någonting jag skulle kunna använda hjälpvinkelmetoden på. Så jag har tidigare gått igenom den här metoden som kallas för hjälpvinkelmetoden. Jag har ju sinus x, jag har cosinus, sinus 2x och cosinus 2x. Jag har samma vinkel här. Så jag kan skriva om det här vänsterledet som en enda sinusfunktion. Och har vi en enda sinusfunktion, då borde jag kunna lösa den här. Så vi försöker använda den här hjälpvinkelmetoden. Och det jag gör då är att jag vill skriva om sinus 2x cosinus 2x. Och låt mig då skriva ut koefficienterna jag har framför. I det här fallet kan jag då tänka mig att jag har ettor. Så jag har de här två ettorna. Och det jag ville göra då i hjälpvinkelmetoden, det var att jag ville jämföra med sinus, additionsformen för sinus. Och nu har jag ju 2x här, så låt mig kalla den ena termen för 2x och den andra kan vi kalla för någonting. Ska vi kalla den för delta. Så använder jag additionsformen för den här, så har jag sinus 2x cosinus delta plus cosinus 2x sinus delta. Så jag skriver upp den här varianten av additionsformen som passar med mitt exempel. Och det jag vill försöka göra då är en matchning. Jag har ju sinus 2x här, jag har sinus 2x där. Då vill jag matcha den här cosinus delta med den här koefficienten. Jag har ju cosinus 2x där, så jag måste matcha sinus delta med den andra koefficienten. Men vi har ju sett att det inte går att göra direkt. Så det jag gör då är att jag tittar på koefficienterna som jag har 1, 1. Och då tänker jag mig de koefficienterna så att man beskriver en punkt. Punkten 1, 1. Planet. Och det jag gör är att jag beräknar avståndet från 1, 1 till origen. Avståndet, det blir då enligt vår avståndsformel 1 i kvadrat plus 1 i kvadrat. Så då bryter jag ut det. Så det jag får göra är att jag får dela med detta. Så att det stämmer. Så jag bryter ut den här faktorn. Och nu blir ju den här roten av 2. Så jag har roten av 2 gånger 1 genom roten av 2 sinus 2x plus, och så har jag 1 genom roten av 2 cosinus 2x. Och nu kan jag göra min matchning. Sinus 2x har jag där, cosinus 2x har jag där. Så det jag vill göra är att jag vill matcha cosinus delta med 1 genom roten av 2 och sinus delta med 1 genom roten av 2. Och då har vi tidigare sett att det kan vi göra nu. Vi kan hitta en sån vinkel. Så cosinus delta är 1 genom roten av 2 och sinus delta är 1 genom roten av 2. Och det motsvarar ju i enhetscirkeln 45 grader, pi fjärdedel. Så tar jag pi fjärdedelar som delta, så har jag precis i en standardtriangel, då har jag 1 genom roten av 2 i båda fallen. Så den här kan jag skriva om som roten av 2, och så har vi cosinus för mitt delta som är pi fjärdedelar sinus 2x. Och den här är sinus pi fjärdedelar cosinus 2x. Och nu kan jag använda additionsformen. Så det jag får nu är sinus 2x plus pi
fjärdedel. Så då har jag skrivit om det jag vill. Så vänsterledet här. Detta vänsterledet. Det har vi här. Är alltså lika med detta. Och nu kan vi fortsätta att lösa ekvationen. Jag ska bara sudda lite grann här. Så vår ekvation kan alltså skrivas. Roten av 2 sinus 2x plus pi fjärdedelar är lika med 1 genom roten av 2. Och nu blir det mycket lättare när vi bara har en sinus. Jag börjar med dela med roten av 2 så jag flyttar ner den till högersidan. Så då har vi sinus 2x plus pi fjärdedelar. Och då får jag 1 genom roten av 2 i kvadrat som är en halv. Och den här ekvationen är av en typ som vi har löst tidigare. Sinus av någon vinkel är lika med en halv. Vi kollar enhetscirkeln. För att sinus ska vara lika med en halv så har vi två möjligheter. Sinus läser vi av på den här axeln. Så vi har ju dels den här vinkeln och dels denna vinkel. Och den här känner vi ändå som en standardvinkel. Vi ska ha 30 grader, det vill säga pi sjättedelar. Så det ena alternativet är att den här vinkeln, 2x plus pi fjärdedelar, är pi sjättedelar. Och den andra varianten, ja då har vi ju pi, vi har ju pi sjättedelar här också. Så det betyder att den här vinkeln jag är ute efter är pi 180 grader minus pi sjättedelar. Så den andra varianten är alltså att 2x plus pi fjärdedelar är pi minus pi sjättedelar. Och sen för att få alla möjligheter så kan vi också gå runt hela varv. Så vi får lägga till 2pi gånger k där k är ett heltal. Och då har vi två ekvationer här. Och nu gäller det bara att lösa dem var för sig. Så jag har att 2x är pi sjättedelar minus pi fjärdedelar, om jag flyttar över den. Så det är 2 tolftedelar minus 3 tolftedelar. Så det är minus pi tolftedelar. Och på den andra, om jag flyttar över pi fjärdedelar, här står det ju 5 pi sjättedelar. Så tar jag minus pi fjärdedelar. 5 pi sjättedelar, det är ju 10 tolftedelar minus 3 tolftedelar. Så det är 7 tolftedelar pi. Och så plus 2 pi k. Och det enda jag behöver göra nu, det är att dividera med 2. Och då får jag inte glömma att dividera även 2 pi k, så det blir pi pi k. Och där har vi svaret. Här är alla de här oändligt många lösningarna löser den här första ekvationen. Och här kunde vi använda hjälpvinkelmetoden.